Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar! I den här videon tänker jag att jag ska städa lite, helt ärligt. Alltså jag har bara gjort kaos sen vintereventet eller juleventet eller vad man ska kalla det var. Alltså jag har hästar som står lite huller om buller, de har lite utrustning på sig. Vissa står helt utan utrustning, vissa har säkert hästskor på sig. Jag har hästar som ska levlas, den här ska jag levla klart sen idag. Jag tänkte bara ta typ ranchen och kanske den, jag vet inte, några tävlingar som ger mycket XP. Jag tänkte jag ska kolla hur det ser ut här. Alltså det är kaos i min ryggsäck också och jag behöver få ordning på det här för att vi startar igång med eventen igen den här veckan och vi har redan haft ett event. Nu är det ju tisdag när jag spelar in där. Vi hade ett möte igår. Men där behövde jag bara rota fram mina klubbkläder och min klubbhäst. Och han står ju med utrustning på. Vilket var tur för mig för att... ja, ni ser ju. Vad har ens hänt här? Men jag tänker att jag tror att jag börjar med att plocka ur lite ur min väska. För att annars kommer jag inte ens ha plats att ta av hästarna sina grejer. För jag tänker jag har ju ganska mycket plats i stallet. Alltså för hästarna, det är där jag har plats. Och jag tänkte att jag skulle köpa hästar när de nya hästarna kom. Det skulle ju komma nya färger på raser som redan finns i spelet. Så jag tänker att jag kanske ska köpa någon liten där. Och jag har inte bestämt mig riktigt än. Men det lär bli ett hästköp. Så att nu ska jag rensa över det här. Och vi börjar här med den här hjälmen. Den är väl mestadels svart, va? Ja. Och det var bara en hjälm. Har jag några stövlar? De kan ligga där. Och sen har jag ridskor. Men de har jag ju inte här. Alltså jag behöver en större garderob. Och jag vet att de har pratat om att de jobbar med det. Men jag behöver den nu. Inte när den nu är klar. Utan jag behöver en större nu på en gång. För att det här är inte hållbart. Alltså jag vet ju att det är jag som har gjort kaoset. Men jag behöver mer plats för mitt kaos, okej? Den får ligga där och den får ligga där för att jag känner att jag har liksom inte plats att organisera så som jag vill. Och då känns det liksom inte värt att försöka organisera. Här är det här sättet ifrån stormarna. Du får ligga där med den andra jackan. Där hade jag för sig, nu gör jag kaos där det inte behöver vara, fast i och för sig här har jag redan andra jackor så att jag vet inte. Alltså jag skulle vilja kunna ha allt på varsin flik istället för att dela upp alltihopa. För jag har sålt mycket saker som jag kände att jag kan köpa tillbaka om jag verkligen vill ha dem. Men nu har jag liksom saker kvar som jag vill spara. Här fattas det en hatt. Det är min hals som låter. Så. Lite förkyld fortfarande. Går aldrig över. Jag vet inte vad det är. Jag var hos läkaren förra veckan tror jag. Nej, förra måste det ha varit. Och då tog de en massa så här prover och så för att jag sa att jag känner mig sjuk hela tiden. Och jag märker av att jag är sjuk också. Det är inte bara något så här som jag känner att jag är utan jag är sjuk. Och jag har haft feber och så här till och från. Och de tog en massa prover men jag fick tillbaka svar på det idag. Och de bara, vi hittar ingenting som är konstigt med dina prover. Jag bara, nej. Vad är det för fel då? Så jag vet inte. Så att jag får väl bara stå ut med att typ känna mig sjuk antar jag. Var ska jag göra av mina... Nej! Jag har inte plats. Jag har liksom en kaosflik redan. Där jag bara har slängt in saker. För att jag vet inte vad jag ska göra av det här längre. Det får liksom inte plats. Så att jag antar att jag får väl lägga det här då. Och sen försöka röja upp här någon dag när jag... känner att jag har ork för det. För det är liksom inte kul att ens försöka sortera för att det får ju inte plats där. Alltså så som jag vill sortera. Så att nu får du väl åka in här då. Det får rigga.
Och så får jag sitta och försöka sortera. Men grejen är att jag känner att det är så svårt att sortera och få det så som jag vill ha det när jag inte har platsen till det. Så nu får det ligga här. Sen får jag väl... Jag vet inte hur jag ska lösa det här, helt ärligt. Alltså allt det här också. Hela sättet från stormarna för att åka in. Där har jag tryckt in det andra sättet ifrån vinterbilen också. Vad fint. Vi gör så här. Jag är ledsen om jag gör någon upprörd nu, men det är så här det måste bli. Jag kan lägga min klubboutfit här. Så, nu känns det bra där i alla fall. Och så sättet till hästen från stormarna. Jag fick ju inte sadeln och tränset. Jag vet inte om jag sa det. Och sen så såg jag att det var en person som hade lagt upp i en engelsktalande, eller om man ska säga Facebookgrupp, om att hen inte hade fått allt ifrån stormarna och hade skickat ett mejl till supporten. Och då hade hen fått en kod. Och jag skrev till supporten. Men jag frågade om det fanns möjlighet att få någon kod, för jag gjorde alla stormar utom en. Jag missade en. Och först så då fick jag svaret att nej, det går tyvärr inte, men det kommer komma tillbaka nästa år. Och jag antar att de menar att det skulle gå att köpa då. Och jag bara, ja okej, vad tråkigt. Men så frågade jag liksom, men kan du dementera att det här bara är ett rykte då? Att man kan få det via en kod? För det var fler som skrev liksom att jag har också fått en kod. Och sen så fick jag en kod när jag hade skrivit det. Så jag vet inte riktigt om det var två olika personer kanske. Alltså så att den första personen som svarade på mitt mejl inte visste att man kunde ge ut en kod. Men jag fick en kod i alla fall, så jag kan visa hur det ser ut. Jag kan inte visa tränset på den här hästen, men sadeln ser ut så här. Den är vit och rosa. Alltså den är jättegullig, den passar ju till sättet. Så får jag visa tränset på en annan häst, för den här hästen kan inte ha det tränset. Så nu har jag ett fullt sätt där i alla fall. Så det är roligt. Det är ju roligare att ha ett fullt sätt, även om det är kanske ett sätt jag inte kommer använda supermycket i alla fall. Men jag vet inte. Jag kanske inte använder allting tillsammans. Men jag tänker kanske schabraket och benlinderna till någon outfit och sen tränset och sadeln till någon annan, för att jag känner att tillsammans så tycker jag nog att det blir lite mycket om jag inte ska ha göra en skidrese outfit. Men var för sig så tror jag att det kan vara gulligt. Grimman kan ju ligga kvar där. Vi gör så här, jag kan göra mig av med alla mina blommor. De är ju bra att spara, det såg vi vid Halloween. Så jag tänker fortsätta plocka blommor då och då. Alltså det är inte så att jag springer runt och letar blommor, utan jag plockar dem när jag springer förbi dem i spelet. Så då blir det ändå lite grann. Alltså om ni tänker en levlingsrunda, och så plockar man kanske 10 blommor när man springer förbi dem. Och sen på en vecka så blir det ganska många blommor, och på en månad så blir det ännu fler. Så då känner jag att jag bara slänger in dem här. Har jag arkeologiska fynd ifrån Epona. Ja, jag hade 2, men de får väl ligga där. Och de här då, alla mina poletter som jag inte gjorde av. Jag hoppas ju på att vi kommer använda samma poletter nästa år. I vinter-eventet, eller vad man ska säga. Annars så får jag väl, jag vet inte, man får ju inte ens någonting för de här om man säljer dem. Men då får de väl ligga här och samla damm. För att i sakfliken där har jag ju mycket plats liksom, så att där kan det ligga. Det där är de som jag har använt som pyjamasbenlindor, så de kan ligga kvar. Jag behöver göra mig av med det här tränset och schabraket. Alltså det är samma sak här bland hästsakerna. Jag har inte riktigt plats på det viset jag skulle vilja ha. För jag skulle vilja ha alla som har samma form på ett ställe, eller vad man ska säga. Så de får väl ligga där så länge. Det är väldigt mycket så här, så länge. Ni ser ju, här börjar det bli fullt med. Men här är det ju mycket för att jag köpte väldigt många likadana grimmor för att ha de här. Jag köpte många av dem för att ha dem på hästarna i stallet. Så jag kanske får gå och hämta grimmor sen om jag ska ta hem några andra hästar. Eller om jag ska... Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Jag vill ju ha lite plats i stallet för mina eventuella nya hästar. Men jag vet inte riktigt vilka andra hästar jag vill ha kvar. För att nu har jag faktiskt tagit tag i det här och levlat lite. För jag hade så många olevlade hästar. Alltså för att vara mig. Jag tycker om att levla upp mina hästar innan jag köper en ny. Och jag var ganska duktig på det ett tag. Och sen gick det ut för. Så att nu har jag kommit ikapp lite. Jag har... Ja men den här ska bli level 15. Och det blir den ju idag. Jag har gjort några tävlingar. Och sen kanske dryd träningen om det är någon rolig där. Typ
hjälpa de pandoriska varelserna hem eller samla irrbloss eller samla spökljus. Alltså de brukar jag göra och där får man ju ändå 500 XP till hästen. Så att jag tänker att jag gör väl något sånt så att jag får lite mer XP till hästen. Jag tror inte jag kommer orka springa runt och rävla för att som sagt, lite så småsjuk, lite feber, lite ont i halsen. Så trött på att inte bara vara frisk. För jag känner mig så lat hela tiden för att jag orkar ju inte saker. Jag känner mig inte så pass sjuk att jag vill ligga nerbäddad i sängen. Men samtidigt, jag vill ju inte gå ut och träffa människor när jag inte känner mig frisk. Alltså, för jag vill ju inte smitta någon om det nu är så att jag har någonting som kan smitta. Och jag vill ju orka göra saker, men det gör jag inte. Så där... Det här får nog ligga kvar, tror jag. För det här är saker jag använder en hönsmat med. Nu ska vi ta hand om häststackarna. Men jag tänker att Winter får nog ha kvar sin outfit på sig. För jag ska ju levla honom. Hästar har liksom åkt ut och in i stallet när jag har hållit på med saker så att det är lite blandat med hästar här. Men Goldie kan ju få bo kvar där. Jag ska hämta hennes pyjamas, tänkte jag. Vet inte varför hon står helt utan. Har Thunderdance sin pyjamas på sig? Ja, det har han. Han har sina benlindor och sin grimma. Men Goldie har inget. Och hon brukar ha de rosa sakerna för jag tycker hon är väldigt gullig. Jag tycker hon passar i rosa. Så ska vi se var jag la de sakerna bara. Alltså ni ser ju. Här har vi en rosa grimma, den kan vi ta. Där har vi rosa benskydd också. Jättebra. Eller benlindor, inte benskydd. Så, men då är Goldie färdig. Och jag tänker att hon får stå här vid Thunderdancer. Jag tror att de trivs bra ihop. Så där. Men jag tänker alla hästarna som står här ska bara se så att de inte har någonting. Nej. Han är färdiglevlad. Så att han kan få gå ut i hagen. Copper är också färdiglevlad. Så han kan också få gå ut i hagen. Och bara, varför har du ingen schabrak, lilla stackare? Ni ser ju. Vet inte vad jag har hållit på med här. Jag har bara så här, loggat in och gjort startutrustning också. Wow, har jag levlat dig med dem på? De slänger jag faktiskt. Ett tag sparade jag dem. Men sen så kom det så många fina hästar och det blev så väldigt många skor. Chance står också här. Helt med utrustning på sig. Alltså det här sättet, det är så fint. Tycker om det jättemycket. Återanvända den outfiten på en annan häst. Så... Lilla stackare har stått här med utrustning på det hur länge som helst. Jag tänker att han får nog gå ut i hagen också. Jag tror han behöver det. Och så släpper vi ut Copper i hagen med. Och sen så har jag ju Unicorn kvar och levla. Men vi har lite planer. Så att hon får vara olevlad så länge. Och så ställer jag henne i en box här borta. Sådär. Jag vet inte, det känns typ kriminellt att ta på henne grimma. Eller utrustning överhuvudtaget. Jag vet inte varför, det känns bara som att hon är så här ett sagoväsen som inte ska ha utrustning på sig. Jag vet inte, alltså det låter jättekonstigt när jag säger det, men förstår ni vad jag menar? Det känns som att hon inte ska ha utrustning på sig. Nu blev det jättetomt i mitt stall. Så jag var tvungen att ta en... vattenpaus, alltså jag förstår inte vad det är för fel på min hals. Hur som helst, det skulle väl komma 6 stycken nya hästar, tror jag. Jag måste kolla. 4 olika raser kommer i 6 nya färger. Ja, precis. Så att det lär ju vara någon liten häst som jag vill ha där. Så jag tänker att då har jag ju, jag har ju mycket plats. Så jag kanske inte ska fylla ut alla boxaren. Här brukar jag inte... Okej, där är Majas vilobox tydligen. Här brukar jag inte ställa hästar om jag inte absolut måste. Och här borta är det helt tomt. Så jag vet inte. Jag kanske skulle ha något litet tema här. Så ja, vi får se vilka hästar som ska flytta in där. Har du allting du ska ha på dig? Ja, det har du. Och du har hela klubboutfiten på dig, jättebra. Nu känner jag att jag är lite mer så här redo inför event och så. För alltså det är jättejobbigt om man ska göra en outfit eller någonting. Och allt är helt kaos
garderoben och i väskan och så att det är jättesvårt att hitta någonting. Jag måste verkligen städa min väska. Nej, min garderob. Nu glömde jag att jag skulle visa er tränset. Nu måste jag ju ta hem en av de där hästarna. Vi tar hem honom igen. Stackaren, han är helt förvirrad nu. Han bara, va? Så, vi tar hem honom så att jag kan kolla på tränset. Jag har faktiskt inte tittat på det själv än. Ska vi gör så där. Så ser det ut. Alltså det är gulligt. Jag tycker det är jättegulligt. Tänk det här på Goldie. Det hade varit så gulligt. Ja. Nej men det var jättefint. Alltså jag vet inte om jag kommer använda det supermycket. Men jag tycker ändå att det är gulligt. Så att det får... det får vara där. Så. Och släppa den här stackaren i hagen igen. Alltså han måste vara så förvirrad nu. Va? För att nu har jag bara min retrofjorden kvar i level 1. Och den hade jag ju inte tänkt levla än i alla fall. Och sen min enhörning ska jag levla i en video, är det tänkt. Men jag har planer för henne så att hon får vänta lite som sagt. Jag behöver lägga ur det här också någonstans nu. Alltså hästsakerna, där skulle jag kunna sortera bättre. För att där har jag helt ärligt bara varit lat. Alltså ni ser ju. Jag så här är grejer från Halloween som jag bara kastat in. Och vad är det här? Från födelsedagen, verkligen. Och här ligger en dressyrsal mitt i. Den kan ju inte min häst ens ha. Åh. Jag är så ledsen över att inte alla generation 3 hästar i alla fall kan ha. Alla nya saker eller så. Vad gör jag? Där skulle jag lägga in saker. Vi ska lägga in den här sadeln. Den ska ju ligga bland de bruna sakerna. Men nu är det är lite brunt på den antar jag. Och sen den sadeln. Och sen får väl det här schabraket ligga här. Och sen... Oh, alltså bland de här tränsen. Ni ser ju vad som har hänt här. De här skulle jag i och för sig... Ja, du kan inte ens ha repgrimman. De skulle jag ju kunna lägga bland grimmorna. Men bland grimmorna är det liksom... Inte så städat. För att här har jag ju massa... massa benskydd. Varför har jag gjort så här? Så att här behöver jag sortera också. Här har jag liksom mina bosaler. Och sen de som heter... Alltså, västerntrends kallar de för. Ja, en del heter västerntrends. Men alltså helt ärligt, vanliga trends utan nosgrimmar bara. Så att här skulle jag behöva hitta ett bättre system. Och sen har jag massa... Den här behöver ju kanske inte vara där i och för sig. Då har jag ju en plats för varje grej jag har i väskan. Ja men här är liksom så här färgglada träns och sånt som inte riktigt är... Träns, tycker inte jag. Jag vet inte vad jag ska kalla dem. Typ... Jag vet inte. För att jag skulle inte säga att det här är träns liksom. Och inte det här, nu kan inte ni se. Alltså det står ju hackamor, men... Så jag antar att de kanske kan ligga... Var ska jag lägga dem? Här har jag så här högtidssaker. Och där är svansrosetter och där är kaosfliken. Och här är manrosetter. Alltså jag skulle behöva byta plats på vissa grejer så att allt får plats på samma ställe eller så. Men det orkar jag faktiskt inte sitta och fixa med idag. Sen funderar jag helt ärligt på om jag ska kolla över hur många såna här grimmor jag faktiskt behöver ha. För att jag har köpt så många för att jag ville ha grimmor på mina hästar i stallet. Och sen så hade jag liksom kastat ut hästar i hagen med grimmor på sig. För att jag, ja jag vet inte riktigt vad jag höll på med. Men jag skulle ju kunna lägga de här sakerna typ här vid. För här har jag ju missat. Men vad är det för fel på mig? Varför har jag gjort så där? Ja, jag hänger till åt just nu. Men de här får väl hamna här och antar jag tills jag har sorterat grimmorna på ett bättre sätt. Som ni ser. Alltså det behöver sorteras lite. Här ligger det liksom också blandat. Vad sker här? Så att det behöver jobbas med. Men jag orkar faktiskt inte göra det idag. Så jag får göra det någon annan dag. När det nu blir. Men nu så känns det som att jag har lite bättre koll på både min väska och min garderob. De här tänker jag att jag kanske ska ha på någon häst lite senare. Oh, jag måste köpa stallhjälp också.
Så. Orkar inte mata mina hästar själv. Eller de jag har i stallet. Det skulle liksom vara så. Men de som är i hagen, de blir ju också ledsna. Så då känner jag så här att då köper jag hellre stall för att ha till alla hästar än att riskera att jag vill ta hem någon häst och ha med på något event eller liknande. Och så ska den vara ledsen och långsam. Det vill jag ju inte. Men nu hörni, nu känns det lite bättre. Det är lite bättre koll och det känns som att det är kanske lite mer välkomnande för nya hästar. När det är lite städat. De ser ju för sig inte min garderob och min väska. Men de ser ju om det står hästar huller om buller, för det gjorde det ett tag. Alltså det stod hästar i stallgången och grejer, men nu känner jag att jag har bättre koll. Så att nu är jag redo för hästköp. Tror jag vet inte. Jag har helt ärligt inte riktigt koll på vad det är för hästar som kommer. Jag vet att det finns massa spoilervideos och sådär, men jag tror faktiskt att jag har missat dem. Och jag vill inte att någon spoilar i kommentarerna heller förrän efter hästarna faktiskt är släppta och går att köpa i spelet. Så att det blir en överraskning imorgon. För jag har ingen aning om ifall det är en häst jag vill ha eller inte. Men jag tror att jag vill ha en ny häst. Så jag hoppas att det är hästar jag vill ha som kommer. Det hade varit roligt. Jag tycker det är kul att köpa nya hästar. Och göra outfits till dem. Och faktiskt att levla dem också. Tror det eller ej, med tanke på hur lat jag har varit med levlandet. Jag bara så här, jag vet inte ens vad jag har gjort. I alla fall. Nu känns det bättre. Och jag känner mig redo för en ny termin med Sneaky Dragons. Ja, det känns bra. Så nu känns det som att julen verkligen är utstädad, både ifrån spelet och i verkligheten. Jag har plockat ner alla julsaker i verkligheten. Och det gjorde jag i och för sig för ett tag sedan, men alltså de är ändå borta liksom. Och det är lite städat i stallet, så att nu är det bättre. Men ja, tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du har haft en jättebra dag. Hej då!